Hej på er! Det är första videon av 2021 och den här videon kommer handla om det som vi tycker bäst om på den här kanalen och det är ju second hand. Jag har fått en del frågor den senaste tiden vilket mitt absoluta favorit second hand fynd är, och jag har så himla svårt att svara på det för att det beror så mycket på. Alltså bara nu när jag har suttit och funderat över den här videon så det är så svårt att lista sina favoritfynd för att det beror på har det varit liksom ett bra prismässigt fynd, liksom att det är en vara som egentligen är snordyr men som jag har fått jättebilligt. Är det en sak som jag använder jättemycket? Är det en sak som jag tycker är så unik att det är ett fynd på det sättet? Det finns så många olika aspekter. Så jag tänker att istället för att försöka klura ut då vilket mitt absoluta favorit second hand fynd är, så gör vi nu en video med mina 20 bästa second hand fynd från 2020. Och jag ska säga att det var svårt att lista dem. För jag gillar ändå att kolla på videos där när man får se 20, 19, 18, 17 och så räknas det ner och så bara vilken är då blir det typ som favoriten för att jag kommer inte riktigt ifrån det där ändå. Så nummer 20 på den här listan är ett fynd som jag gjorde ganska så nyligen. Jag har ju inte varit ute på second hand någonting den senaste tiden och jag cravar deluxe. Men jag hann i alla fall iväg på Bra och begagnat i Hallsberg, vilket är ett ställe som det var första gången som jag var där. Och det var supermaffigt. Jag älskar så här industribyggnader som är skitstora som man kan gå runt i och det känns som att man på något sätt jag vet inte. Jag fick en jättebra vibe där i alla fall. Men det var enorm kö i och med att de inte släpper in hur många som helst i lokalen. Men jag hann i alla fall hitta de här galgarna. Och de låg under ett bord här för mig. Och jag kunde inte för mitt liv förstå varför ingen hade tagit dem innan mig. För att de liksom... det känns som att det här är den perfekta galgen att ha på display framme och hänga sina finaste kläder. Jag tycker typ att det är någonting av det bästa inredningsmässigt, att man kan använda sin garderob och hänga fram det. Och till exempel som jag har gjort i sovrummet nu är att jag har hängt fram liksom min finaste sommarklänning som har gett en vibe på sommaren. Sen har jag bytt till en klänning som är lite mer höstig på hösten. Ska man byta till något vinter. Nummer 19 på listan är en pryl som jag faktiskt har haft som det här vill jag hitta second hand hur länge som helst. Och det började väl med att vi bodde i vår lägenhet i Nacka och det var så otroligt högt i tak så jag nådde ju aldrig någonstans. Och då ville jag hitta en vanlig, enkel, fin, gammal träpall. Och nu är det ju väldigt lågt till tak här så att jag kanske inte behöver någonting att klättra på så egentligen. Men rent estetiskt så jag tycker att det är väldigt fint att inreda med. Och vi kanske inte alltid kommer ha så här lågt till tak. Men jag bara sprang på den här pallen på Gåvan, tror jag det heter, i Nora. Och återigen man blir bara så himla glad att den bara står där och ingen har tagit den tidigare. Supertjusing! Nummer 17, nej vänta nu, det här var ju 18, är en grej som jag första gången såg på Ge för livets Instagram-konto. För att det bästa och det värsta med second hand-butiker i stan är att de är väldigt bra på det här med Instagram. Det bästa är att man kan få se ungefär vad de har för någonting i butiken via Instagram-kontot. Men det värsta är att det skapar sånt enormt habegär. Och den här spegeln är inget undantag. Och precis som jag sagt tidigare så är det lite synd med såna här att de ibland har vissa defekter. Vilket den här också har. Och i det här fallet så, jag älskar ju alla detaljer på framsidan och runt själva spegeln och det här. Men det är väldigt synd att det är vanlig plywood på baksidan. Så man kan liksom inte, den har ingen fin baksida som man kan stoltsera med om man skulle vilja lägga den på ett bord eller sådär. Men den är väldigt snygg upphängd som jag har den just nu i mitt sovrum. Nummer 17 kanske ni tycker att jag fuskar lite på, för det är inte en grej utan det är 3 dekorationsprylar som inte hör ihop egentligen. Men jag hittade dem vid samma tillfälle när jag var i Hallsberg på det här Bra och begagnat. Och anledningen till att jag vill ta med dem som en grupp är för att jag har stylat dem som en grupp och jag gillar dem som en grupp tillsammans. De är inte de är jättefina som de är liksom individuellt, men de skulle nog inte ha hamna på min lista som singlar, utan det är som
ja, men som grupp helt enkelt som jag gillar dem. Så att det jag pratar om är de här 3 stycken dekorationerna som sagt. Som brukar stå på vårat matbord i köket. Så att det är en ljusstake, det är en liten bullig vas och det är det här fatet. Jag tycker att det är fantastiskt vackert det här att det är vitt och fint liksom. Men att det ändå har sparat de här terrakottafärgen på kanterna och också så här att det skiner igenom lite i det här mönstret på framsidan. Jag älskar att det är räfflat och så här, men så fantastiskt fint fat bara tycker jag. Och det gör sig så fint också tillsammans med de här andra. Så vi har till exempel den här bulliga vasen som jag sa, som jag har DIYat och den var ljus från början men den var liksom randig på ett så här omodernt sätt tycker jag. Så att jag bestämde mig bara för att jag skulle spraya den helvit. Och då blir den precis så stilren och härlig som jag ville att den skulle vara egentligen. Alltså jag älskar att spraya saker. Det blir så himla bra. Samma sak med den här ljusstaken. Alltså jag älskar ljusstakar som har en sån här liten uggla som man kan hålla i. Den här ljusstaken var vit från början och den hade som ett litet, jag tror att det var blått, det var någon typ av blommönster längs med kanten som jag också kände var väldigt daterat. Så att jag bestämde mig för att spraya den beige. Jag har dock inte sprayat den liksom helbeige utan jag har mixat beige och vit sprayfärg för att det ska bli lite så här spräckligt liksom. Och jag tycker att den blev hur fin som helst. Nummer 16 är någonting som jag har på mig. Och så det är alltså ett plagg och det är den här bruna kjolen. Den så här sitter åt i midjan, den är jätteskön och så är den jätteflowy och jättelång. Jag tror att den här är handsydd faktiskt för att det finns ingen lapp i den. Och det är vissa sömmar som jag tycker är lite för slarviga så att säga. Jag tror att det är någon jäkel som har suttit och gjort den. Tack för det och tack för att du lämnade in den till mig så att jag kunde få den för att jag älskar det här plagget. Second hand-fynd som är på plats nummer 15 är ett fynd som jag är väldigt glad över obviously för att det är med på listan men som också har gjort mig rätt gråhårig alltså. Och det handlar om mina sängbord i sovrummet. När vi flyttade in hit så hade vi inga sängbord överhuvudtaget. Jag tror inte att jag haft sängbord på hur många år som helst. Och som tur var så hittade jag de här 2 på Erikshjälpen i Örebro. Och de hade den här gamla, väldigt orangea liksom furu-looken som jag absolut inte ville ha. Så att jag bestämde mig för att slipa upp dem och betsa dem. Och tyvärr så gjorde jag misstaget att jag betsade dem mörkbruna. Eller en av dem betsade jag mörkbrun. Innan jag insåg att jag absolut inte ville att den skulle vara mörkbrun. Utan att jag ville ha den ljusa. Jag hade redan slipat till förbannelse ute på verandan. Jag tänkte bara alla våra grannar måste ju så här vara, typ vilja döda mig eller någonting. Men jag fick i alla fall tillbaka den till grund state så att jag kunde betsa dem vita istället. Och då blev de så fina som de är just nu. Och jag älskar dem fortfarande. Nummer 14 på topplistan är en pryl som ni redan har sett. Som ni såg i min jul second hand video. Och det är det här jakttornet. Som jag köpte på Tradera för att ha till som julpynt. Och jag tycker att den här är så himla unik. Alltså jag hängde upp den på väggen här i vardagsrummet och haft den hängande här som väggdekoration. Och den har tillfört så himla mycket. Och den har också gjort mig väldigt inspirerad till att hänga fler saker som inte är tavlor på väggen. Sen så är man ju också gammal postis va. Så att det behöver bara den här lilla kronan uppe på så har vi gamla posten-loggan där. Represent. Nummer 13 är också en sån här pryl som dök upp för mig på Instagram för första gången. Och den är också från Ge för livet som är väldigt bra på sin Instagram måste jag säga. Och där hittade jag den här jättefina bordslampan. Den är jättetung för själva foten är någon typ av sten. Så att den är riktigt gedigen, den går inte att välta. Inte så enkelt i alla fall. Och den är väldigt fräsch, alltså hela sladden är så himla fräsch och den har dimmer. Vilket är jättepraktiskt att ha som läslampa och sånt där. Alltså den känns ganska modern. Om det inte är så att det är någon som har bytt själva
elektriciteten i den, jag vet inte. Men jag älskar den här. Nummer 12 är en pryl som jag tror att ni kommer tycka är himla random. Jag tänker att det är någonting man kanske inte tycker är så himla speciellt. Men det är den här bruna gamla förvaringsboxen. Den har till och med sin prislapp kvar. Den kostade 25 kronor och var från Erikshjälpen. Nej men alltså, förvaringsgrejer är någonting som jag alltid har på min lista. Jag har typ aldrig köpt förvaringsgrejer nya, inte ens innan jag blev second hand-frälst, utan jag har kört ganska mycket på så här skokartonger, att jag sparar kartonger som jag fått med posten när jag beställt online och sånt där, och så bara tar jag bort locket eller skär av kanterna, så har jag en låda som jag kan förvara saker i. Så jag har ju hur mycket pappkartonger som helst inuti skåpen, och därför blir man ju jättelycklig när man hittar någonting i så här gediget trä. Och sån himla fin vad heter det? Patina. Så fin patina. Fina slitningar och allting, väldigt fin färg, väldigt härligt nött och sånt där. Och jag älskar liksom bara, det är någonting med, alltså det här är den perfekta pyssellådan. Nummer 11 på listan är 2 stycken glas som jag tänker att ni tycker är jättetråkigt. Jag vet inte varför, men det känns som att man tycker att det är jättetråkigt att titta på glas. Men det här är faktiskt mina absoluta favoritglas. Jag hittade dem på Hjälp oss att hjälpa i Skara. Och min syrra försökte få mig att inte köpa dem för att jag hade precis varit i Skövde och på Erikshjälpen där och köpt 5 stycken handblåsta glas som är jättefina och som jag egentligen också vill ha med på listan. Men så grabbade jag de här glasen också och sedan var du behöver inte fler glas. Du har precis köpt glas, du behöver inte mer. Och nej, jag behöver inte mer glas. Men faktum är att jag hade så en himla god magkänsla för dem också. Jag kunde inte riktigt sätta fingret på varför. Och nu är det så att det här är de glasen jag går för. Det absolut första när jag öppnar skåpen och bara ska välja någonting och dricka ur. Det är alltid de här glasen. Älskar liksom tonen på dem, älskar strukturen och allting och storleken framför allt. Att man kan ha mycket lemonad i dem. Så nummer 10 är ett fynd som jag inte har gjort. Egentligen det är inte jag som har köpt den, men det är en kompis till mig som bor i Skara som hittade en sån här bok på en second hand butik och så la hon upp den på sin Instagram och jag höll ju på att dö för att det står foto på den. Den har den perfekta så här linnelooken som man älskar att styla med. Tjock och gedigen och jättehärlig och jag bara wow! Så att när jag kommenterade på hennes story så skrev hon till mig att herregud det fanns fler, vill att jag åker och köper en till dig? Och jag bara snälla please ja om du orkar. Tidningen Foto, jag tror att den har gått, att den inte säljs längre, men tidningen Foto, det här är deras första. Någon gång så har de i alla fall gjort en samlingsbok där de har lagt in alla, vad jag antar då är 12 nummer. Så att man kan läsa vad som skrevs i fototidningar år 1939, vilket är hur coolt som helst. Bunden hos Isbergs i Norrköping. Jag googlade lite nyligen bara för att jag blev lite nyfiken, för det var en kompis till mig som har sett den på min story som undrar var den här boken kommer ifrån. Och undrade vart hon kunde få tag på en liknande. Och när jag googlar så hittar jag en sån här bok som var i sämre kvalitet än vad den jag har. Och den låg liksom ute för typ, jag tror att det var 2500 kronor. Och min kompis köpte den till mig för 20 kronor. Nummer 9 på listan är nog mitt absolut första fynd för 2020. Det här känns som att det var jättelänge sedan som jag hittade den. Och det är ju jättelänge sedan för att det är 1 år sedan. Det här är en väldigt kurvig, härlig värmeljushållare i keramik. Det här är ju någon som har gjort den för hand. Det står Garda textil keramik. Ljugan. Ja, men den är så fin. Jag har fått så mycket kommentarer om den här när jag har lagt upp den på Instagram eller sånt där. Alltså ni verkar gilla den också. Och jag älskar den. Jag tröttnar verkligen inte på den. Den är helt underbar. Nummer 8 är ett second hand-fynd som jag inte riktigt vet om det räknas som att jag har hittat det. För att eller så här var det. Jag har som sagt en lista där jag skriver upp saker som jag är ute efter att hitta second hand. Och på den listan så har jag väldigt länge haft att jag vill hitta ett gammalt fint träbord. Och jag har inte hittat det. Dels har de inte funnits i second hand-butiker eller på loppisar när jag varit ute. Och sen när man tittar på typ Facebook Marketplace eller Blocket eller så här, så är det alltid kö
när jag hittar dem. Alltså om jag hittar ett träbord som jag bara, alltså det här ska jag ha. Då är det alltid typ 12, 13, 15, 78 pers i kö framför. Så man blir helt så här, när ska jag... Alltså det bara kändes ett tag som att jag kommer aldrig hitta det här perfekta bordet. Alltså jag kommer aldrig hitta ett träbord överhuvudtaget för att jag är så efter hela tiden. Alltså de går så snabbt. Och då rageade jag lite om det på Instagram. Så att jag la upp en story att jag var superförbannad över att jag hittade ju aldrig något jävla träbord. Jag är så frustrerad just nu. Ni brukar alltid säga att jag har så himla tur när jag handlar second hand. Och det har jag väl mestadels. Men just i det här fallet så har jag inte tur. Jag vill hitta ett gammalt slitet litet bord second hand. Alltså som man kan sitta vid. Och det är för det första extremt svårt att hitta. Och när man väl hittar det på typ Blocket eller Facebook Marketplace så är de alltid... Eller det är liksom alltid typ 75 personer framför en i kön som vill köpa exakt det bordet. Och det är liksom som att man är så nära men ändå så långt bort och det är så frustrerande. Jag vill bara Och då var det en tjej som heter Angeli som svarade på den här storyn och bara, jag har ett träbord hemma som jag inte vill ha, som jag tänkte göra mig av med. Vill du ha det? Och jag blev ju eldlågor. Det bästa med det här bordet är att det är så pass litet som det är så att det går in liksom även i så små utrymmen som vi har hemma hos oss. Om man vill ha det lite större så finns det också iläggsskivor som man kan lägga i. Som jag faktiskt har lagt i nu för att jag vill ha den här maffiga känslan utav pysselplats uppe i mitt kontor. Som numera är fritt från digitala grejer och istället är fyllt med handarbeten och måla och skriva och annat sånt här härligt. Lite mer mindfulness. Nummer 7 på listan är någonting som ni ser i bild just nu och det är den här fake-grangirlangen som sitter runt dörren här. Jag hittade den när jag var ute på Ge för livet och jag grabbade på mig ett par stycken för det fanns ganska många. Det var någon som säkert dumpat hela sitt förråd typ där. Men jag drog några på måfå. Jag tror att jag plockade 5 eller 6 stycken och alla utan en använde jag för att täcka runt dörren här. Och den sista har jag gjort som en liten krans av i köket. Och men jag tycker på att den ser så himla realistisk ut. Alltså nu önskar jag att jag hade tagit fler för att jag hade gärna haft dem. Jag pratade om i en tidigare video att jag hade velat ha och täcka räcket ute på verandan. Det var så himla fint och istället för att skaffa riktigt granris där att man kunde ha de här i plast och hänga där ute. Nej, men sånt jäkla bra fynd bara. Jag är så himla nöjd med det där. Så vet ju ni att jag har en förkärlek till korgar. Och såklart så kan jag inte göra en min topp 20 2020 utan att nämna en korg på listan. Och årets korg, det är minsann den här korgen. Jag hittade den också i Hallsberg när jag var där. Alltså Hallsberg var tydligen ett väldigt bra ställe i och med att jag har så himla många fynd därifrån. Och det roliga är att när jag såg den så tänkte jag att den inte var någonting... Alltså det var en fin korg, men det var liksom ingen speciell korg tänkte jag när den stod där. Men ändå bara så här, den är ju clean och väldigt praktisk. Och jag tänkte, för i och med att det var höst också när jag hittade den så tänkte jag att vad snyggt att ta någon bild när man så här, plockar äpplen i den här eller någonting. Och sen när jag kom hem och så här stylade den och grejer, jag bara insåg att det var, men den är så himla perfekt bara. Jag vet inte hur jag ska förklara. Det är liksom inga krusiduller, det är bara en vanlig grundkorg men med handtag. Perfekt färg på den så att det liksom, den är inte för skrikfärg. Den är bara väldigt bra och så den är så himla perfekt att ha ovanpå skåpet så här. Att den inte är för hög och inte för låg och men den är bara underbar den här korgen. Nu är vi nere på 5. Och här är också faktiskt 2 grejer som får plats nummer 5. Och det är för att det är lite samma tema på dem. Och att de hamnar på nummer 5 av en anledning. Och det är för att det är de perfekta lusekoftorna. Okej. Vi börjar med den ena som är ett tidigt fynd. Alltså det här gjorde jag... Vi flyttade hit till Örebro i våras. Och det var ju liksom den första tiden här var ju
alla second hand-butiker är nya och det är alltid så himla härligt när man kommer till ett nytt ställe att få se en second hand-butik för första gången och allt där inne är saker som jag inte har sett förut. Jag och Filip var i Åre i november förra året, eller förra blir det, så november 2019 var vi i Åre och vi var inne i en butik där som sålde Dale of Norway och jag hade liksom jag ville så gärna ha en sån kofta. Så går jag in på livlinan, ser den här, dras till mönstret, kollar på lappen och så bara Dale of Norway. What the hell? Kolla på prislappen för jag tänker bara shit. Köpa en Dale of Norway second hand är perfekt. Kolla på prislappen och det står 40 kronor. Vet ni vad en sån här kofta kostar ni? Alltså om man går in på Dale of Norways sajt och kollar på den här modellen och sånt här. 2500 kronor kostar den här typen av kofta. Och jag bara står där och blänger på lappen på livlinan och bara 40 kronor. 40 kronor. Alltså och sen så återigen så bara hur har ingen tagit den här före mig? Alltså det är helt otroligt. Jag bara tog den och höll den hårt och bara nu går jag ut härifrån. Så att jag är säker på att ingen rycker den ur armarna på mig. Och jag har använt den så himla mycket. Älskar den här tröjan. Jag har ju pratat om att det poppar upp väldigt många Instagram-konton där folk säljer handplockade second hand-fynd och sånt här. Och det första kontot som jag började följa heter Treasures and Finds och hon la upp den här på sin Insta och jag fick panik. Nej, det fick jag inte. Men jag blev väldigt exalterad och jag bara skrev till henne i ett DM bara finns den kvar? Jag måste ha den här. Och det var ingen som hade skrivit på den ännu då. Så jag hann först. Jag vet att det var någon av er som följer mig som också hade skrivit på den. Men då hade jag hunnit före. Sorry. Men jag älskar. Som jag säger. Alltså det är någonting som är så himla mysigt. Och vintrigt. Och nu juligt då. Speciellt med den här tröjan. För den har röda inslag. Och så är de ju så varma och sköna. Så perfekt när man bor på landet som jag gör. Och behöver springa ut och hugga ved eller ta en promenix eller något sånt där. Ja, men älskar de tröjorna så jäkla mycket. Det är dags för nummer 4 som är det här skåpet som är bakom mig. Som jag hittade på Facebook Marketplace. När jag flyttade ut ur studion så blev det massa lediga ytor i huset. Och jag har länge tänkt att jag behöver någonstans med bra förvaring. Alltså, min egentliga tanke var inte att behålla det som det är. Alltså det är inget fel på det. Det har visserligen vissa defekter här uppe så det är lite skrapat. Som man kanske skulle behöva fixa längre fram. Men jag kände egentligen att jag är inte superfan av den här varma träbrunfärgen på möbler. Jag vill helst ha någonting som är kallare i så fall. Så jag ville egentligen att min instinktiva tanke var att jag skulle måla det. Men sen när det kom på plats här, där det står just nu, så kände jag bara att den här tonen går väldigt bra ihop med trappan här ute och också med eldstaden. Och det var typ det som behövdes här inne för att knyta samman mina moderna möbler med det här lite gamla i huset. Så att jag bestämde mig för att jag behåller det som det är nu. Och om vi flyttar, eller vi kommer ju flytta någon gång, men när vi flyttar så kanske man kan måla det senare istället. Den sväljer ju hur mycket som helst. Det är fruktansvärd kaos här inne för att jag har inte organiserat någonting som vi köpte utan jag bara slängde in allting som jag inte vet vad jag ska göra av det. Och så tänkte jag att någon gång så ska jag organisera lite mer. Så kanske någon av dagarna här. Lika kaos här nere. Herre min gud. En perfekt skåp. Love you. Nummer 3 är nog mitt absolut senaste second hand-fynd. Och det är också gjort från ett sånt här Instagram-konto där det är en person som har handplockat. Den här kommer från Oak Island Vintage och det är en jättefin stor tekopp med fat. Med grönt mönster med inslag av så här lite röd-rosa toner. Det är bara någonting som är så himla mysigt med att dricka ur den här koppen. Alltså jag blir på riktigt så glad när jag får dricka mitt te ur den här. Jag vill dricka te typ varje dag bara för att få dricka ur den här koppen.
alla stora tekoppar i livet. Nummer 2 på den här listan är den här fantastiska, väldigt basic långklänningen. Alltså ni kommer bara, vad är det här för någonting? Det är ingenting speciellt överhuvudtaget. Och det är just det som är grejen. Har lite så här ribbat tyger om man ska säga. Helt vanlig, rak långklänning med en liten överraskning på baksidan i form av en liten slitt sådär. Om man nu behöver hoppa ur sina mjukiskläder någon dag, någon gång, så är det i en sån här som man vill hoppa i istället. Alltså jag älskar den här långklänningen. Den är så snygg. Den är så skön. Jag ändrar typ stilar beroende på vad för årstid det är. Så på sommaren vill jag vara så här lantromantisk och på vintern så vill jag vara stilren. Och det blir jag med min svarta långklänning som pikar fram under min beigea ullkappa. Alltså jag älskar det här. Nummer 1 på listan kommer nu. Och det är inte ett fynd som jag har gått ut i butik och hittat, utan det är, jag ska inte säga att jag har hittat den överhuvudtaget, utan jag har blivit erbjuden den här utav Philips föräldrar. Jag berättade ju om det här med det här runda bordet som Angeli gav till mig för att jag hade lagt upp en story om att jag hade letat efter träbord hur länge som helst och allt det där. Och samtidigt som hon skrev så hörde Philips mamma också av sig och sa att de hade, alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag ska säga det här ens en gång. De har alltså ett gammalt slagbord stående i sin sjöstuga som de inte behövde längre och jag höll på att skita på mig. Alltså på riktigt. Hon skickade bild på den och jag bara får typ hjärtklappning. Alltså vad är det här? Alltså kan det vara så här bra? Det finns inte på världskartan. Vi åker dit och tittar på det och hämtar det och jag kan inte sluta le. Alltså den här bordsskivan, när vi snackar om patina by the way. Alltså bara så här, allt blir snyggt på det här bordet. Alltså det finns ju inget som, alltså det går inte att ta dåliga bilder på det här bordet. Det är helt sjukt. När jag hade någon så här fotosession i somras med blommor som jag hade plockat i trädgården och så här tog bilder på min kamera och lite grejer. Alltså jag fick typ panik på ett bra sätt för att det blev så himla... Alltså det är det perfekta fotobordet. Det är det perfekta jäkla träbordet. Alltså det är verkligen förtjänt sin plats som nummer 1 på second hand fynd det här året. För att jag är överlycklig. Tack Philips föräldrar för att ni erbjöd oss det här bordet. Alltså det finns inte ord alltså. Det finns inte ord. Ibland prövar videoskapandet ens tålamod kan jag säga. Och den här videon har inte varit lätt. Alltså jag trodde att den skulle bli lätt, snabb och rolig att filma. Det var roligt ända fram tills jag upptäckte att ljudet var ju katastrof. Alltså den här lilla satan, den här myggan som jag har filmat med för att få det bästa ljudet. Den har ju typ gett upp nu. Så att jag märkte under filmens gång att det var helt okej ljud i början. Och sen blev det bara sämre och sämre och sämre och sämre. Så det knastrade mer och mer och mer och mer. Och i slutet så fick jag ju typ klippa bort hälften av allt jag sa för att det var knaster mitt alltihop. Alltså det fanns inte möjlighet att filma om heller för att jag filmade på den soliga dagen. Det är den dagen som det är bra ljus inne är solen skiner ute. Och det var den enda soliga dagen nu på typ 2 veckor så jag bara... Vad ska man göra? Jag fick filma om 3 stycken klipp som det var... de var så katastrof att det inte ens gick... Det gick inte att använda dem. Så fick jag filma om 3 klipp med 3 prylar. Så att de är superbrusiga och annat ljus och ja... Man ser en stressad del in. Alltså jag vet inte, så synd. Men nu har jag beställt en ny mikrofon i alla fall. Så att framtiden ska jag inte ha det här problemet. Jag trodde att det var mina inställningar som det var fel på. För att jag hade så här brusproblem i någon av Vlogmas. Som jag bara, men så här kan vi inte ha det. Ja, så kan det bli i alla fall. Men bara för att det blev så här struligt så glömde jag av att filma ett hejdå-klipp. Så att jag tänkte att jag sätter på kameran nu när jag sitter och klipper. Jag har klippt klart hela videon nu. Så att då avslutar vi så här med att jag sitter vid datorn
Och så säger jag tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Hoppas att du gillade det här second hand-inslaget. Jag tycker att det var väldigt kul att förlura lite på liksom vilka mina favoriter var. Och så där. Det var väldigt svårt. Men kommentera gärna om ni har några förslag på vad för typ av videos som ni vill se det här året. Kanske om det är fler second hand inspirerade videos som ni vill se. Vad specifikt skulle det vara i så fall? Om vi liksom tänker bort de här traditionella jag går på second hand, jag visar vad jag köpte videorna. Finns det något annat man skulle kunna göra videos på när det kommer till second hand? Det behöver jag hjälp med. Men ni får ha det så bra i alla fall. Glöm inte att likea den här videon om ni gillade den och så ses vi snart igen. Hej då!